Ja, Lukas, du kan vara med. Det är klart du kan vara med, Lukas. Det är klart du kan köra. Det är klart du kan köra, Lukas. Hallå. Ska vi köra, eller? Ja. Hälsa pappa. Tjena Tobbe, läget. Ja, Elga yes, Martin. Han är i chatten. Tobbe, jag vinner ute då. Får man döda direkt? Ja, ja, döda direkt. Det var en vanlig match. Det här ska typ vara som en konstig vanlig match. Man får döda direkt. Ja, vanlig match med 30 stycken. Jag hittade en kulig för en vanlig kista. Uff. Uff, nice. Då är det. Den här med mig. Okay. Dör den. Fallgren. Fallgren dör jag. Oj. Fallgren. Han är en av er. Vad händer med det här? Den glitchar, vad dåligt. Jag taggar. Jag taggar en simit jättelåg. Okej, vi kommer. Jag... Kan du pusha mig? Dör han. Jättelåg, oh my god. Jag fick den här. Oj, jag skadar hans riktigt mycket, men det... Men vi dör det. Det var Lukas där, va? Ja. De kommer säkert komma för kortet. Det är en kille då. Jag vet, det är hans teammate. Jag dödade de två här. Är de skjuter mot mig? Jag kommer. Jag behöver hjälp. Ja, men jag är här bakom. Fallgren då. Fallgren. Jag dödade den. Åh, oh, det var limpan. Aj, aj, aj. Limpan is pro. Dadan. Okej. Ah, är det sant Falken? Tack så mycket, vad skönt att höra. Han bara, jag börjar köra kontroll så jag är jättedålig. Kom. Gidra, vi gömmer oss här nu. Det är fint Martin, själv då? Är det bra med dig? Bye bye. Jag kommer. Var är ni? Oj. Här är vi. Okej, nej. Eller? Ja, men du får ta mig fri. Nej. Okej. Vi klarar det. Okej. Okay. Jo, för det är så det är. Tjena Milo. Jag märker. Vinneskort. Jag märker. Ta vinneskort. Okej. Okay. Okej, perfekt. Ta vinneskort. Japp. Så. Jag måste bara få lite. Vad funkar bäst? Teamwork. Vad funkar bäst? Teamwork. Ta den där med. Okay. Men Fallgren var ändå rätt så duktig. Nej, men det är två. Ja, det är två. Det är två. Va? Är det två? Okej, jag kommer. Eller det är två medkits. Okej. Ja, jag droppade två. Jag sa ju att det var två, eller nej. Ja, jag trodde det var en. Jag vet. Tack. Vill du spela lite sen eller imorgon då? Ska jag hjälpa dig att få akkorna? Om du vill. Ja, absolut. Ja. Imorgon ska vi till Skånes djurpark. Ja. Vad sa du? Imorgon ska vi till Skånes djurpark. Vilken av dem? Kolmården, sa du? Nej, Skånes djurpark. Ah, Skånes! Ah, okej, förlåt. Ah, vad roligt. Ja, vi kan köra kombo säkert om ni vill det, absolut. Ska vi vara de som dödas? Jag tror att det är många som har upplevelsen att spela en kombo utan att folk förstår. Baba. Jag tror inte att så mycket gjorde att spela kombo. Ska vi vara de som dödade dem om någon spring sniper? Vadå, om någon stream sniper eller vadå? Ja, så dödar vi dem. Ja, absolut. Ja, det är klart. Det är bara tuta och köra alltså. Jag kan hugga med också. Oh, let's go, Tuna. Här springer en prova. Så.
Glöm inte lämna en like, vi pushar lite likes. 50 likes. Ja, vad händer till då? Jag har 40 likes. Är det mindre vatten eller fortfarande? Mindre. Nej, det har sänkts lite. Fast inte helt. Jag har 5 minis. Här. Så, nu händer det. Vi nästa minis här. Jag kommer, jag tar bara lite, bara ska kolla så att vi når en, eller tindrar en mini. Jag ska bara dricka lite. Mattias, ja Mattias, du vet att jag addar bara medlemmar och modskingen. Så kolla här, det brukar finnas gäster. Ja, inte både och. Let's go. Ja, precis. Jag är medlem och mod. Exakt. Mitt upp. Det kommer säkert vara någon där. Jag tar massa... Ja, det tror jag också. Jag vet inte om jag kan säga vad jag tar, för jag tror att jag förstår vad vi är då. Jag har tagit fram Adam, skärmen. Jag droppar ju mini till dig. Ja, det är inte där. Då är det bra. Jag håller på att samla en S. Droppade du mini till mig? Ja, jag droppade där uppe. Ja. Ah, nej, jag missade det helt och hållet. Förlåt. Ja, jag tar nice. Nej, jag har det. Gör det. Jag hade... Eller? Ja. Jag tror någon tog upp den. Jag tror du tog upp den bara, men du drack inte den. För den... Okej. Okay. Hej, ja. Jag heter Leon, dödade 2. Okej. Vad heter hon? Hej, jag heter Leon. Han där kille som är vår tjänarkung, jag vet inte. Ja, ah, det alltså, var dölja. Ja, please. Jag ska göra det bara en sekund. Nej, jag gör det. Okej, okay, du fixar. Perfekt, tack så mycket. Thank you very much. Thank you very much. Så. Är vi inne med den? Jag är med den. Tjena, Max. Då är både jag och inne. Både och. Ja. Jag hittade en legendary sista, men... Jag vet inte vad den är. Det är som att spana dropp exakt framför mig innan det ens alltså, hade spanat, så jag stod typ vid droppet. Ja, oh, det var ingen. Oh, jag har 6. Det ligger några minis här. Det gör vi till då, Toffe. Tack för att du var inne, Kinga. Jag hittade Chunk Splash. Ska jag tala om? Det finns en Big också. Okej. Jag ska bara gå på toa. Okej, jag sitter. Tjena Marcus Nyberg, läget? Är det bra eller? Mår alla bra? Får vi hoppas. Tjena Andres, vad händer? Tjena Isa Anton. Kör ni tactical tjockanen? Tjena Max Svensson, läget? Är det bra eller? Pappa är duktig på Valorant och jag är duktig på Fortnite. Vänta, ska vi inte ta dina kärnflash? Jo. Vart är ni då? Jag slog mitt killrekord på Valorant. Hur mycket har du? Jag tror 23. Wow, 23! jag tror mitt rekord är 13 eller 15 eller? Vad är ditt rekord i Team Rumble? I Team Rumble? Jag har faktiskt aldrig testat alltså. Jag har inte kollat. Babaronko, ska vi ta... Ska vi ta Chunk Splash? Kom då. Oj, vi måste hjälpa Tindra. Är det folk vid det eller? Nej, men jag såg dem. De springer där. Okej, men nej, skjut inte. De kommer se oss. Vi försöker gå här och vi försöker gå in i cirkeln. Vi försöker gå in i båten. Kom, Vinne har båten. Vi hoppar in i båten så drar vi. Nej, de är där. Vinner. Nej, de är där. De ser redan oss. Nej, vad gör du?
skjuter alltid ner mig. Alltså då är bra. Är det här vågar? Jag ska bara ta en mening. Okej, ja. Han är låg, han är låg. Det är min. Rara, nej. Nej! Alltså nej! Alltså... Ja. Yeah. Vi har bytt in i cirkeln. Okej, vi drar in i cirkeln. Vi tar båten och drar. Eller är det någon där? Ja, det är någon där. Jag lade han inte. Han har bilat sig. Han drog. Han launchade. Kom. Vi drar efter han. Kom. Vi går in dit. Nej, den är under vattnet. Det gör vi, Isak. Det gör vi, kingen. Vi måste byta en annanstans för... Kolla, jag hade behövt armor. Armor, jag har armor. Eller vad behöver du? Vart ska vi då? Här, eller? Här kan vi väl reboota. Jag behöver lite armor. Vi kan inte reboota där för den är under marken. Kolla, SMG eller arm? Ja, du kan få från mig. Ja, jag har. Va? Vinne, kom. Här. Här har du vinnen. Jag tror att Adam doppar den. Så, det är lugnt. Tack så jättemycket. Det är lugnt, det är lugnt. Vi kanske hinner här. Här kan vi köra. Om inte någon står och väntar på oss. Jag måste nog få mig lite med. Så jag ligger på 200. Jag har 5 kills och så lite personer där här. Ja, ja. Det är riktigt bra. Antonio, kolla vad han skriver nu. Oj, jag råkar snipera. Jag kan bygga in. Det är en sjätte del av lobbyn, 5 kills. Om någon behöver hjälp med Unite så kan ni gå in och sätta er i Discord. Holmgren kan hjälpa er. Holmgren, du måste ta bort det där med att bara du kan vara där inne. Och de som redan är verifierade kan inte joina. För det är vissa som behöver göra om här det. Här är ett blått coin. Oj, alltså. Nu händer det grejer här, ska jag tala om för er. Ska man ta corn? Hey, risky! Lila! Let's go, risky! Hey. Nej, det är Välkommen! Tack för att du är det? Hur många månader är det? Det är en helg där. 6 månader. Jaha, vad mellan 6 månader? Hur länge har jag varit? Ja. Eller hur länge har vi varit? Oj! Jag vet inte, måste kolla. Och ni är mycket med, så de... Ja, sådär alltså. Inte jättemycket, men... Vi måste dra in i cirkeln också. Ja, jag... Jag ska Kommer ner där. Tjena, Sweet Crisis. Tjena, Moneymaker. Men jag inte... Vem är det som är frost på att bygga här som har byggt den här långa myggen? Adam. Nej. Nej! De skjuter på mig! Nej! De rasar mig. Jag kan bygga, men jag vill inte. Ja, jag ser nu. Det är inte kul att killen pushar dig in. Alltså, det är kille bröst här. Jag kan inte fightas. Jag bara var med så jag kan heller inte fightas. Det där är Marongo. Nej, den skulle vara prick om han inte skulle bli. Men ni har inte med så då, Adam? Nej. Inte så mycket, jag har jättelite. Men du kan ju ändå dela lite. Jag har 200. Okej, vi måste in i cirkeln, annars ska de stå och vänta på oss. Det vill vi inte, kan jag säga. Okej. Drar vi då? Nej, de sniperade mig! Har någon tjena Melle, läget? Har någon ny förutom? Jag har minis, jag har inget kit. Annat än minis. Jag har medkit. Okej. Okay. Perfekt. Jag har corns. Jag bär alltid på medkit. Okej, okay. Det är kört.
Ja, det är en kille. Ja, ja, hallon. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om slumstämningen. Wow. Alltså, vi behöver döda någon för vi behöver mat. Ja, vi behöver hjälp till kylskrappen som helst. Vi behöver egentligen streamsnäppen. Knockat en. De här, det här är de... De här är proffs bara, som ni vet. Knockat två. En hundra. En knockad. Ja, jag har knockat två stycken. Bra, det här. Ja, jag kan inte hålla, jag har ingen mens alls. Jag har 30 mens, jag har 30 mens nu. Nej! Vad är killen? Oh my god, han är... Han är med, oh my god, han är... Han har lite mens. Nej, jag vill ha den. Ja, jag vill ha den. Har du grapplen? Nej, jag har ingen grapplen. Vänta, jag tar med ett kit. Axel, du släppade det. Tjena, Rixi! Ja, alltså Axel från sidan. Det är han där som har grapplen. Axel, jag kommer edita här. Det finns här. Fiskar här och allting. What? Kolla här framför dem. Oh, vänta. Hur många fiskar är det? Fyra stycken. Oh. De tar nog jag ser från min SUV. Alltså. Riktigt bra, så tar jag nu för att fiska. Är det sant? Hur gick det, Manny? Lasrar du andra? Vad skriver han? Han kom för köpt. Bra! Oh, oj! Snyggas! Vilken snipe! Det är vi mot en, boys. Hoppas han hade bra loot. And girls. Oj, oj, oj. Let's go, ass. Där blir man carryad av en av de bästa sjuåringarna som finns. Oh. Har någon lite AS bort? De har en kill som du, Lukas. Ja, jag kan nog ge det lite. Inte mycket, men typ 30. Oj. Frågan är bara vad kan. Han kill som jag kommer. Tja! Ingen som har raketer? Vad händer? Vad händer? Tjena, Bulldog? Ser han inte. Där är han, rakt fram, rakt fram. Jag ser, jag ser. Där på han är där, rakt fram. Fram. Ja, han jag gör så här. Var är han? Ja, jag där. Tror jag ser han andra där. Nu tar han. Jag vet inte riktigt vart han tar väg. Vad flög han? Ah, okej, okay, okej. Okay. Där är han. Jag lasrar han ganska mycket. Nej. Pappa. Akta. Tjena Thomas Koto. Oh, han gjorde kaos med mig. Skaja. 11 kills, let's go! Eller inte 11 kills. 8 kills. Bra spelat alltså. Let's go. I building no. Jag bygger nu. Inkom alltså. Ska vi köra igen?